Mamma Elsa. Hör, ät ris, riset. Drick inte. Jag dricker det bara värre. Det måste... Du har lite soja. Du har lite soja. Käka ett äcklig chili. Chili? Är den stark? Ja. Ja, det är så många glopor. Nu ska vi se hur Christian ser ut. Christian, hur mår du? Det är bra. Va? Kan du titta då? Kan du titta på kameran och säga att det är bra? Titta på kameran. Vad är det som har hänt? Chili. Du får lite innan för matchen. Jag stod jättelös innan matchen. Drick cola. Drick det lite. Ja, det är så. Det är ju bra. Varför?